Svänger du runt igen då, bra. Kör du bort dit igen där du var. Kör bort dit igen där du var, så vänder du samma sätt. Bravo. Förlåt. Hopp. Ja, kör det. Oj. Ja, nu ska vi stanna. Det går bra. Jag litar till telefonen. Det går bra. Vad gör det? Kör du ett varv till då? Går bra? Ja. Gött. En som du filmar jag. Ser du mig? Ja. Då kör vi då. Åk snabbare! Det är färdigt.